Jag tar en våra i samma dag. Vi kommer från samma kull och så här. Men det där verkar vara lite mer fart, det måste jag säga. Ja, ja. Lite mer fart och här är också lite större. Det ser ut som en labrador. Ja, Meg är en 7-årig labradortik och älskar allt och alla. Labradoren anses ha ett vänligt sinnelag och vill gärna vara till lags. Hon är ju lite ålder inne. Det är inte så man gör. Hon måste ha en vuxen hund. Sist och ja, han är minst. Rocky är en hanne på 9 månader. Chihuahuan är en av världens minsta hundraser som trots sin storlek är en pigg, alert, livlig och mycket modig hund.